Shut the fuck up right now and let me be. When Jason's at the table, I kept on seeing him look at me while he's with the other girl. Hårnålar, hur i helvete kan varenda hårnål man köper försvinna? Hur fan är det möjligt? Hur svårt ska det vara att göra en sån här jävla frisyr? Men har du utsläppt av inte har det? Jo, men okej. Kan jag väl ha? För all del. Gud vad störande att man såg ljuset i tavlarna där. Yeah, jag tänker inte börja varenda video med att säga förlåt att jag inte laddat upp, because that happens sometimes. Idag hade jag faktiskt tänkt att ta upp saker som stör mig. Ni bara, jaha, typ allt. Ja, okej, okay, you got me. Never mind, det var den här videon, hejdå. Och det här är grejer utöver den där jävla Sweetcoin-reklamen. If you wanna make money for doing practically nothing. Hur som helst, det är inga nyheter att jag hatar den reklamen. Ja, förutom Sweatcon-appen så kommer det, här kommer det, lite listade grejer som jag kommer på. Ni vet när man sitter på Instagram och bara typ tittar, jag, alltså det, typ det enda jag följer nowadays är liksom typ meme-konton. Alltså, konton. Jag följer ganska mycket meme-konton. Och så hittar man någonting som är så jävla roligt, ni vet man bara, åh jävlar vilken rolig video! Så tänker man på en specifik person när man ser det här, i mitt fall tänker jag väldigt ofta på typ Tova. Det här är så jävla relaterbart till mig och den här personen. Skickar man bilden på DM, because that's what you do, du taggar inte i kommentarsfältet längre, du skickar på DM. Och vad får man som svar varenda gång? Kontot är privat. Okej. Okay. Du, okej, okay, så du... Okej? Okay. Jag antar att ditt Instagram feed är bara till för makeup tutorials, nagel tutorials och fucking Kylie Jenner. Nej, men ärligt talat, vad är problemet med att bara följa kontot? Jag har skickat typ memes och bilder från det här kontot 15 gånger till dig. Det är obviously ett kul konto eftersom att jag tänker på dig typ på varenda bild som kommer upp på det här kontot. Oh my god, nej men jag fattar inte, det är ett privat. Man bara, jaha, och det skulle vara ett problem då eller? Du behöver inte visa license and registration direkt. Det är bara fucking följa. Okej, okay, nästa grej som jag samlar på. Det är faktiskt någonting som ni gör där ute. Eller, det är ingenting ni gör on a daily basis. Men det här händer att många gör. Och det är bara så jävla, det är så störande. Alltså det är bara... Det blir bara så jävla obekvämt. Och jag vet att varenda youtuber och influencer har upplevt detta. Det är när... typ följare eller folk som känner igen den tydligt försöker dölja att de har sett den. Fattar ni vad jag menar då? Alltså att de verkligen säger bara, låt oss säga då att jag sitter på tågstationen och väntar på, ja, ett tåg obviously. Så sitter jag där. Okej, okay, jag ser inte ut sådär när jag sitter. Fan. Så sitter jag där. Då kommer någon förbi och ser först in på mig. Det är så jävla roligt när ni gör sådär, för ni tror inte att vi ser er. När ni försöker vara så inte obvious, då blir ni extremt mycket mer obvious att ni har känt igen oss. För att det är liksom så här. Act normal. Och fy fan, det är så, vet ni hur obekvämt det är för både förmodligen dig själv, men för mig. Jag bara, dude, jag har sett att du har sett mig. Don't be weird. Ni behöver inte gå fram och hälsa, men gör det inte så jävla obvious. Det värsta är ju när det är typ en hel grupp som känner igen. Oh my god, alltså jag minns en gång när jag satt på, jag tror det var på typ där vid triangeln här i Malmö. Så satt jag och väntade på tåg, jag tror jag skulle till Tova eller någonting. Så kommer ett helt tjejgäng in. Så bara håller de på så här bara. De är helt crazy och skrattar och pratar med varandra. Sekunden de syn på mig, då är de knäpptysta. Och dessutom är de knäpptysta och försöker låtsas som att jag inte sitter där. Ni tror verkligen att ni är diskreta när ni bara... Eller så har det var flera gånger som det har blivit så. Det är typ två pers som står typ framför mig i en kö. Och så hör jag att ena personen har alltså fått syn på mig men den andra har inte det. Eller vet typ inte vem jag är, har ingen koll på vem jag är eller vad, alltså så här, min kanal helt enkelt. Så vänder de sig om till kompisen och säger... Och då säger den andra personen, va? Vem då?
Personer som gör så där verkligen så här bara titta inte nu, men det står personen bakom mig och den andra bara menar du det där? Här försökte i alla fall en person vara diskret, men den andra bara va? Eller människor som kommer fram och frågar: är du en youtuber? Alltså ni får sluta. Ni måste sluta fråga och det där, för att det ja det är jag. Alltså fattar ni hur töntigt det är? Ja, jag är youtuber. Det låter så oseriöst att säga att man är en youtuber. I don't wanna be alive. Eller när ni viskar högt: Dave the Bentish. Oh my god. Nej men alltså förlåt, nej. En annan grej som vissa följare gör, eller som vissa som vet vem man är gör, det här är så oh my god, det är också så här obekväm grej. Och det här händer inte så mycket bland er som är yngre. Det här är ofta ett scenario jag hamnar i när jag är typ på krogen och träffar folk i min ålder som känner igen mig. Det är liksom den här, när man träffar någon och bara man beter sig som vanligt. Eller man liksom såhär, man pratar med någon och man vet att den känner igen den och liksom har sett ens kanal och sådär. Och det är bara skönt att prata med en person. Helt plötsligt kläcker den här personen ur sig: det här är det värsta jag vet när ni säger sånt där. Ja alltså jag pratar ju inte med dig för att du är typ känd eller så. Alltså jag menar du är ju som vem som helst för mig. Obviously I'm not, för annars hade du inte ens tagit upp dig, you stupid bitch. Men hade jag varit som vem som helst för dig så hade du inte ens nämnt: jag pratar inte med dig för att du är tjej. Alltså oh my god, sluta. Det värsta var ju en gång, oh my god, det värsta var ju en gång när jag, fy fan, jag hade pratat med en sån tjej som bara hon var såhär, hon var skittrevlig. Och sen så satte jag mig vid mina kompisar. Det här var på en krog. Så satt jag med dem som jag hade gått dit med. Och jag tror att jag slog av dem att typ hälften av dem som jag satt med, de hade inte ens koll på att jag har en YouTube-kanal. Och sen så den här andra tjejen som jag hade precis pratat med, som hade känt igen mig, hon kommer fram till mig för att säga hejdå för hon ska dra. När jag sitter med det gänget som jag var med, så kommer hon fram och bara: jag ska sticka nu, och för er andra som sitter här, alltså jag känner inte Bente, jag har ju pratat med henne idag, men alltså jag har inte pratat med henne för att hon är youtuber och sådär. Ja, ni vet. Så det är ju inte därför. Dude! Sluta göra det weird. You're making it weird! Speciellt när de framför mig inte ens vet om det här. De bara, vad fan snackar hon? Om de inte vet om det från början så kommer någon jävel och säger sådär. Det är klart att de som inte visste om det blir nyfikna. Och då börjar vi spekulationer om det här. Och då börjar det snackas, och då blir det weird där istället, så stopp! En till grej som jag stör mig på, som jag inte vet hur jag ska förklara för er utan att det blir så här, utan att det blir fel. Men jag har ADHD och jag har respekt för folk som har ADHD, because it's not a simple disease, eller vad man ska säga, disease vet jag inte, men diagnos hur som helst. Sen finns det de här människorna som har ADHD som konstant känner att de måste påpeka det hela jävla tiden. Förlåt, men folk som påpekar sina diagnoser typ varje dag, I get it, okay? I fucking get it. Många använder liksom sin ADHD som någon slags skryt. Alltså jag vet inte, det är liksom som att de bara jag är så ADHD barn, alltså, oh my god. Alltså jag har ju ADHD då, så att jag kan inte sitta still för att jag har ADHD. ADHD barn. Okay, seriously guys. Ingen har missat att folk med ADHD har svårt att sitta still, har svårt att koncentrera sig, pratar för mycket, är pain in the ass. Det är som ett sätt för folk att bara det här är därför jag är så jävla rolig. Jag bara stör mig på ADHD-barn som skryter om sin ADHD helt enkelt. Ingen tar dig på allvar, eller tar din diagnos på allvar om du bara jag har ADHD. För att då blir det så här bara okej. You seem pretty happy about it, och det ser inte alls ut som att du har några speciella problem med det. Sen blir det här också att folk som faktiskt har grov ADHD och som lider av det och som behöver ta mediciner för det och liksom så här. Det blir som att de inte riktigt tas på allvar då heller, alltså det. Och jag menar inte att man inte ska prata om psykisk ohälsa, för det är jätteviktigt. Ja, det är svårt att förklara, vad tycker ni? Vad tycker ni om folk som håller på det här viset? För att jag stör mig bara jättemycket. En sak som jag vet inte om jag stör mig så mycket på det här, men jag förstår bara inte hur folk lyckas med det här. Det är youtubers som får allt de gör att låta intressant. Allting de gör, det är som att det är typ det mest spännande de gjort i hela sitt liv! Alltså ni måste prova Power King. Det är så
gott. Alltså ni förstår. Alltså den här lådan, alltså är inte den här lådan bara en sån life savior? Jag kan ju ha så mycket grejer i den här som jag tappar bort hela tiden. Hörni, fjärrkontroll. Hur bra? Alltså jag kan verkligen bara byta kanal genom att bara trycka på ett eller två. Eller om jag skulle vilja titta på någonting på datorn så kan jag trycka på AV här. Eller om jag vill typ höja volymen. Det är så enkelt. Alltså det är så, det underlättar så mycket för mitt liv att ha en fjärrkontroll. Alltså oh my god. Det värsta är ju det att man liksom, men man blir ändå intresserad över vad fan de säger. Alltså man bara, wow, man får typ en insikt, alltså hur fan får de allting att låta så fucking intressant? Jag kan lova er, jag svär på min heder, jag kommer aldrig bli en sån youtuber. Men det är så orealistiskt, alltså inte en människa på planeten är så där bakom en kamera. Let's be real, alltså inte en jävel är så excited. Jag fattar ändå, man vill ha en positiv anda och en positiv liksom energi. Det är ju det som gör att folk förmodligen tittar på de kanalerna som beter sig så där. Hur som helst, jag kommer aldrig bli en youtuber som tycker att hela mitt liv är så jävla fucking fantastiskt hela tiden. Because it's not. Och det är det inte för de här youtuberna heller. Men de måste bete sig som att det är så, för annars tittar inte ni. Nu kommer ett scenario som jag aldrig har fattat varför man gör. Det är folk som stalkar sina ex. Let's see. Oh, it says here you're a fucking idiot. Varför gör ni så? Ärligt talat, alltså, oh my god. Jag har aldrig fattat grejen. De stalkar sina ex genom att skapa fake-konton på till exempel Instagram. Eller kolla deras Facebook-profil. Kollar dessutom om de har en ny tjej. Kollar upp den tjejens profil. Och jämför sig själv med den tjejen. Mår du bra? Åh, vad håller ni på med? Gain some fucking self-respect. Ni förstår att ni sjunker above yourselves när ni gör så där. I'm the kind of girl som gör så här. Jag dumpar mitt ex, eller han dumpar mig. Jag tar bort alla bilder, jag tar bort han överallt. Jag vill aldrig mer se han. And that's final. Men för er som verkligen bara, okej, okay, det sög när jag varit skitledsna över den här personen, men ändå går ni in och känner behovet av att kolla upp vad den här personen gör och vem den dejtar härnäst och jämför dig själv. Alltså han är så mycket fulare än vad jag är. Alltså vad fan? Ni är ex av en anledning och det är lagligt att träffa en ny efter dig, och det spelar ingen roll hur den personen ser ut. Because it's none of your fucking business, that's why. Så jag har aldrig fattat det där, alltså jag har aldrig förstått mig på det här. Alltså vi skapar fake-konton och staka folk, alltså oh my god. Jag förstår inte varför ni ens vill se ansiktet på den här personen som dumpade er. He's obviously an asshole, eller så bara blev det som det blev liksom. Då förstår inte jag varför ni har behovet av att kolla upp den här personen. Varför? Alltså det sista jag hade velat är för fan att se mitt jävla ex. Ärligt talat. Så ni kan ju fundera på det lite grann. Varför tror ni att folk gör så här? Varför stalkar man sitt ex? Please tell me. Det här är också en ganska rolig grej, men det är så jävla störande. Men det, fan, det är så jävla typical svenskt att göra så här. Ni vet när man ja men jag gör det här själv dessutom. Men jag gör det inte öppet, men jag gör det i huvudet. Men jag vet att typ alla gör detta. Och det är så jävla typiskt, men det är faktiskt jävligt kul. När man ser typ en det kan vara att man är utomlands och man går på restaurang och så ser man svenska flaggan någonstans, eller möjligtvis spelar de ABBA på en restaurang och man bara, nej, jag är en Sverige. Ja, oh, för fan, vi kommer ju därifrån. Det är ju vi. Åh, oh, ja, men gud, de kan våran kultur här. Varför blir man så jävla, varför fangirlar man sitt eget land så jävla mycket? Samma sak när de typ nämner Sverige i typ en amerikansk serie eller någonting. Man bara, ja, Sverige, han sa Sverige, han sa Sverige, det är jag, han sa mitt namn. Men alltså helt ärligt, det är helt bizarrt. Är det seriöst något annat land som beter sig på det här viset när de hör sitt eget landsnamn? Sen är det också det, jag tror att folk tror att Sverige är mindre än vad det är. Jag blir inte så här att jag bara, åh Sverige, han sa Sverige, han sa Sverige. Alltså jag blir inte så här, utan jag tänker mer bara, huh, coolt. De vet vad Sverige är, det är lite mer så här, jag är lite mer low key, men jag tycker det är lite coolt ändå. Men det är inte så att jag bara, åh, du gamla, du fri. Det är inte den där liksom. Är det någon av er som gör sådär? Är det någon av er som fangirlar Sverige? Let me know. Just det, en sista grej innan batteriet dör.
Det är folk som... Det här har jag upplevt för många gånger och nu kommer säkert många av er bli irriterande. Men det är så fort jag skämtar om någonting som någon tycker är lite irriterande, så kommer de med kommentaren: du borde faktiskt läsa på. För att du inte kan ta skämtet så ska du leka smart och bara: du borde faktiskt läsa på. Man bara, okej, Gunn-Britt, det där är verkligen the main concept för lättkränkta människor. Läs på. Man bara, ursäkta Lisa T. Jag vet inte om du ens vet vad en bok är. För att ni får iPads i er skola. So who the fuck is talking, huh? Oh my god, anyway. Det var det jag hade på den listan som jag stör mig på. Håller ni med mig? Kul. Håller ni inte med mig? Det var ju jävligt synd för er. För att ja, sånt är livet. Alla kan inte... hålla med om allting. Och det måste folk, det är också en grej som folk måste lära sig. Att alla kan bara inte hålla med om allting. Alla kan bara inte tycka och tänka samma saker. Och det är okej. Anyway, det var det jag hade att säga om det. Jag hoppas att ni är nöjda med den här videon. Anyway, jag kör den här videon utan micken som ni märkte. För att jag vet att många av er bara... för att jag märkte själv att så fort jag typ höjde rösten när jag hade micken så bara... så yeah, I'm sorry for that. Men jag ska lära mig lite mer om mic-inställningar om jag nu skaffar en mic, okej? Okay? I promise. Så, det var det jag hade att säga om det. Glöm inte att följa mig på Instagram och Snapchat. Så att ja, hej då. Vi ses. Adjö för mig. Godnatt.